känns så konstigt att vara på Sydhoven. Jag har inte varit här på hur länge som helst. Jag har varit en sväng hos Eremiten och gjort hans två lopp för att ge Geraci lite experience innan vi började för dagen. Så kul var det. Och nu ska jag prata med Jonas, för att om jag pratar med honom så kan jag sen låsa upp lite annat kul. Ja, han har ett uppdrag nämligen. Tror inte att det är en så jättelång uppdragskedja, men det är lite grejer ändå. Jättekonstigt verkligen. Gud, det var så länge sedan jag gjorde det här. Han pratar om sina affärer. Vi öppnade upp dem mot honom sist vi var här, typ ett år sedan känns det som. Så han pratade om fiske. Hans båt är ju trasig. Han berättar att man kan fiska bland annat kräftor och ostron från stranden. Så vi kan ju testa fiskelyckan. Vi ska in i ladan här bredvid, kolla ifall vi har några kräftburar kvar. Är det den... Sa jag lådan eller sa jag ladan? Jag hoppas att jag sa ladan. Så går vi tillbaka igen. Oh, hej, oh. Så vi hittar kräftburar, jättebra. Och då ska vi ta oss ner till stranden och så ska vi lägga ut dem. Om det här är en sån här grej, jag måste vänta till nästa morgon så vet jag inte vad jag hittar på, då blir det här jobbigt. Här på Sydhoven spottar vi 3 gånger i vattnet när vi lägger ut kräftburar, för det betyder lycka. Det är bra. Så Jonas hoppar upp på min stackars lilla häst som säkert går sönder under den här vikten. Och så ska vi ner till vattnet och lägga ut kräftburar. Hoppas att det här inte är ett uppdrag som är till nästa morgon. För då vet jag inte riktigt vad vi gör. Jag har nog inget annat uppdrag som är lite kort. Det känns dumt att börja med en uppdragskedja och sätta igång med en annan stor än liksom samma dag. Nu ska vi se. Det är häftigt också när man går här och man ser hela Mistfall där borta. Det är så fint. Så då var det lite blekt bara. Man är van nu vid det här. Nu på sistone har jag gjort jättemycket inne i Mistfall. Jag lägger ut kraftbur där och spottar 3 gånger. När man blir så van vid vad där inne finns så mycket nytt som har hänt där inne. Och det är så mycket härliga färger. Så kommer man ut här och bara, men allting är ju typ vitt och gult. Och jag vill bara mer färg, så... Ja, Mistfall är fantastiskt, jag älskar det. Dinodalen är okej, för den är meningen att vara så här blek. Men jag tycker att resten är lite så här. Så jag vill typ bara vara i Dinodalen och Mistfall numera. Så nu har jag lagt ut alla burar. Jonas säger att det är bra. Så nu ska vi bara tålamod och lite tur. Vad ska vi göra nu då? Vi kan plocka ostron. Så vi har lagt grejer i hamnen. Så vi träskar dit först. Så jag tror att vi har sån tur att vi får plocka ostron idag. För då har vi lite mer att göra. Och det kommer inte bli ett jättelångt avsnitt det här, men så är det ibland. Och det är också så att även de dagar som jag postar korta avsnitt, som nu försöker jag ju posta de här avsnitten varje tisdag. Och ifall nu är så att något är lite kort så har jag inte möjlighet att spela in någonting mer så att det är 2 avsnitt på en vecka. För bara att jag kan spela in någonting alls är ett under, jag har inte riktigt tid egentligen. Så därför blir det så att jag vill lägga den tiden jag har, vill jag gärna lägga på att kunna göra typ topp 10-listor, topp 5-listor. Någon annan video, typ Riding Club Championships, ifall jag skulle vilja fortsätta med det. Det vill jag, men jag har bara inte hunnit än. Just nu, jag kanske har hunnit posta någon mer då ni ser det här. Om jag har tur. Jonas pratar om att han känner lugnet. Och vinden mot ansiktet, så är det fantastiskt det här. Och vi frågar ifall han saknar att åka ut till havs. Nu är det inte någon båt, men han trivs bra här uppe han också. Vi ska hitta lite knivar som är bra för att karva bort ostron från havsbotten med. Jag har aldrig plockat ostron i mitt liv så jag vågar inte uttala mig om hur sant det är. Så ska jag hitta hans knivar. Förhoppningsvis utan att råka stäba någon. Ser ut som att de kan vara här borta. Så ska vi gå tillbaka. Så där var de. Nice. Då ska vi... Vi ska ha en spann också. Och... Han har haft ett par blåa hinkar här, men de har råkat tappa bort, ser du. Men jag vet vad de är faktiskt. För att han hade väl fått med dem halvvägs hem och sen bara dumpat dem på vägen.
Men de ligger faktiskt här i backen, vi är rädd förbi dem på vägen hit. Jag tror att båda är här uppe. Ja, där är den andra. Så där, ska vi tillbaka igen. Och så ska vi väl iväg och plocka ostron. Found them! Fantastiskt. Så vi har allting vi behöver. Och så ska vi till hans strand. Han visar vägen, så han hoppar upp här på Jirachi. Alltså jag kommer säkert bara döpa om hästen till Jirachi Wishmakers. Jag säger det hela tiden. För det känns bara som det är rätt att säga. Och det är en sån här grej. Så jag berättade i avsnittet att jag köpte Jirachi. Så kom det från filmen med samma namn. Det är en Pokémon-film. Och det var där som Jirachi dök upp för första gången. Jag vet inte om den har varit med i tv-serien. För att jag har inte sett tv-serien på många år. Jag har sett några avsnitt av X and Y. Som är den näst senaste. Numera är det Alola som de är i. Jag vet inte riktigt vad den serien heter. Men jag håller på att dränka stackars Molga så. Nej, Pokémon-serien har jag inte sett på väldigt många år faktiskt. Fast nu finns ju originalserien på Netflix, vilket är nice. Det är den jag växte upp med, så den jag kommer ihåg. Särskilt då jag var stor nog för att begripa vad Pokémon var för någonting. Så var det Johto Journeys som var den serien som var igång. Så jag bara väntar på att den ska komma, för jag vill så gärna se den igen. Men här är den här bra stranden. Jag ska faktiskt hoppa av och stå här, tror att jag är på med stövlar. Så vi ska sätta igång och plocka upp ostron från strandens botten. Och vi ska tävla med varandra, har jag fått för mig. Fast jag tror att... jag vet inte riktigt. Jag misstänker att... det kommer bli en tävling, vet jag. Men det kanske är så att vi ska göra det här först. Och att vi sen ska tävla. Han bara vandrar runt här helt per random. Jättekonstigt. Alltså där, det är bara fyra vi ska ha, var bra. Så. Oj, herregud, nu är jag på stranden. Jag tycker att det går långsamt. Nej, det vet jag inte. Men då så ska vi börja tävla. Så jag måste hinna fram till ostronen innan Jonas och försöka ta dem innan honom. Sju stycken var ska vi ta. Eller den som först plockar upp sju ostron vinner. Så är det. Så nu ska jag tävla. Och då får jag ta upp kniven. Och han kutar som bara den. Men varför? Kom igen. Sådär. Sen ligger han före mig för att det inte funkade där. Det värsta som händer är att jag får göra om det på nytt. Jag tror nog han kommer vinna det här nu. Naja. Konstig kollision på det hela. Jag tror att han vinner. Var är han någonstans? Nej, kolla, jag vinner. Wow. Vilken dålig väg han tog ändå. Han hade funnit fantagen där från början. Han har tävlat mot Madison massa gånger här nere. Men han brukar vinna. Så han lämnar över titeln som Sydhovens ostronplockarmästare till mig. Wow. Jag tycker det är en bra teknik. Så det var ju bra det här. Så han ska sälja en massa ostron för han har fått så många. Men han ska rensa ostronen och sen ska vi fixa kräftburarna och sen är vi klara för idag. Så vi ska iväg till hamnen så att han kan rensa ostronen där. Och sen kan jag hämta kräftburarna. Så vi dumpar av honom först. Molga får springa lite grann nu. Jag vill så gärna ha fler springande husdjur. Jag älskar dem. De är fantastiska. Det vore kul med en hund. Eller en typ ett föl. Liksom där, det var riktigt kul. Typ om man skulle ha ett föl i appen Star Stable Horses. Och sen bara få ta med det när det fortfarande var litet till Star Stable. Det vore coolt. Så, då är han här. Och då ska jag hämta kräftburarna, antar jag. Så vi ska gilla bort och kolla ifall. Ligger några kräftor i kräftburarna? Och jag sa ju förut att det här låser upp andra uppdrag. Och det är så att jag kommer behöva göra ett par uppdrag med eremiten.
men om jag gjort det här uppdraget så ser jag till sen att jag inte får några blockers i Eremites uppdrag. Det betyder att då det väl är dags för mig att sätta igång med lite mer uppdrag med Madison och hennes häst Nightdust, så kommer jag kunna göra allting utan problem, för då har jag gjort allt som krävs. Och ifall man undrar vad som krävs för vissa uppdrag, så brukar det finnas... om man vet ungefär vad uppdraget handlar om kan man ju söka på Starships hemsida, och där står det alla krav som behövs för att du ska ha gjort och kunna komma och göra de här uppdragen. Så jag är ganska säker på att man behöver vara typ level någonting och ha gjort det här och det här uppdraget. Och jag vet att det här uppdraget måste man ha gjort. Och det låter säkert jätteflummigt, men det är bara att så länge man gör alla uppdrag så är allting lugnt. Och just, jag har inte varit jättesugen på att göra ostronracet med honom, därför jag har låtit det vara så länge. Men det känns nice att vara tillbaka på Sydhoven, jag har inte varit här på så länge. Det är ju väldigt fint här, men jag skulle önska att det fanns mer att göra. Det är ganska tomt. Och det är ju meningen också, men det vore kul med kanske några fler tävlingar eller något sånt där. Och ett hemstall, inte för att jag personligen vill bo här, men jag tror att jättemånga skulle vara väldigt glada för att bo här. För det är ju ett fantastiskt område. Och visst, det är ganska långt bort från allt annat. Men ifall man... Men som de satte en transport i Dandel som går till hela Silverglade. Så ifall de satte en transport här som skulle kunna gå till Lepona när man låste upp det. Det vore väl helt... Det skulle inte vara så konstigt, va? Det finns ju till och med en bro emellan om man byggt upp den. Det har inte jag gjort den, tror jag. Jag tror inte det. Så. Hade vi fått kräftor? Jag vet faktiskt inte. Jag tänkte inte på det. Vi hade kräftor i alla fall. Så Jonas är glad. Det var ju bra det. Och nu kommer jag få en gåva. Så tack för hjälpen. Det blir ett gott dagsverke. Så han tackar så mycket för det. Och då är vi klara. Han sticker hem igen. Och jag fick denna havsskjorta. Jag har nog ingenting direkt att matcha till. Jag tror det kanske finns ett skövbrak som matchar någonstans. Kanske. Men det här passar bättre till min nuvarande outfit. Och så kul var det. Vi har inte så mycket mer att göra idag helt enkelt. För att nu har vi gjort det vi skulle göra. Och låste jag upp någon mina uppdrag på det här? Nej, det gjorde jag inte. Men jag har eremiten att prata med en annan gång också. Och så har jag massa dinodals grejer. Jag har till och med huvuduppdrag. Jag hade helt glömt att jag hade det. Men det borde jag ju faktiskt ta itu med. Det borde jag. Men det gör vi en annan gång. Så förhoppningsvis så ses vi då.